Pappa, är det pappsen? Ja. Nu är det så här. Det handlar om min veckopeng. Ja, ah, okej. Okay. Under mina 7 år så har jag blivit bättre och bättre och städat mitt rum. Och jag har 45 kronor i veckan. Det håller inte. Jaha. Det måste ökas. Till exempel, vem ska du dig i julklapp? En drönare. Hur ska jag kunna köpa en drönare till dig? Med 45 kronor i veckan. Det förstår du väl. Det håller inte. Och jag har diskuterat nu. BRTV. BRTV? Vad är det för något? Det är ett fackförbund. Barnens rätt till veckopeng. Ja. Så nu är det så här för sen. De har förhandlat fram. Jag ska ha 845 kronor i veckan. Det är ingenting du kan säga emot. Det bara är så nu. Nej, vad gick jag med på nu? Vad fan hände där?